Gud. Ja. Du får komma. Men, jaha. Där försvann hon. Det låter som att hon dog. Igen! Oj, shit, vad liksom jag En torsdag i korridoren liksom. åkte. Fan, det här måste vi göra ikväll. Ja. Uh-oh. Vänta, Donna, vänta. Försöker köra som Michael Jackson, men det går inte. Jag tror inte att han har inlines på sig när han gör sin moonwalk faktiskt, om jag ska vara ärlig. Nej, men sluta filma. Nej. Inte trapporna, Donna. Donna! Igen, vart är du?